Nu är matbedömning tillbaks igen. Nu var det ett litet tag sedan sist. Jag kände för ett tag sedan att jag gjorde alldeles för många. Det har varit ett skönt. Med lite paus med för vissa serier som jag gjorde för länge sedan. Gjorde jag för mycket som ni kommer ihåg de här challenge som jag gjorde förut på min kanal som jag inte pratar om nu. Mm. Ja. Det där med att, ja, ni vet, som jag gjorde förut för länge sedan. Ja. Det var en sån här gammal challenge och det med skratta och det som jag gjorde för länge sedan. Men nu gör jag inte dem längre. Det är ju över på min kanal. De gjorde jag för mycket och nu känner jag att det är inte roligt. Och det är fortfarande inte roligt. Jag växte ifrån det. Ja. Men idag ska jag göra matbedömning. Jag gjorde alldeles för mycket matbedömning för taget. Och nu har jag tagit en lite längre paus nu. Jag kände att det var skönt. Idag ska vi bedöma grillkorv och makaroner. Det är snabbmakaroner då. Vi säger. Vad tycker ni ut sen? Jo, färgglatt. Riktigt fin kontrast. Korven är mörk faktiskt. Mm. Vi får se igen. Vi får se korven på den sidan. Det här bruna ni ser ju. Ja, precis. Så är ju. Och nu ska vi bedöma vad jag tycker om denna mat. Och vad är det för ketchup på? Heinz. Det har ni sett tidigare så att jag behöver inte förklara vad det är för ketchup. Det är Heinz då. Ja, varje gång jag bedömer mat så har färdigrätten alltid varit lite sämre. Men det är ofta goda att göra egen mat. Det brukar vara så. Så att utseendet får jag en 3. 3,5 får jag. 3,5 får jag. Och nu kör vi. Precis som vi brukar. Nu var länge sedan jag gjorde matbedömning. Det var rätt skönt att pausa. För jag hade ju förgjort mig på det. Man ska inte spela in samma grej för mycket. Till slut kommer det bli skittråkigt. Kommer det bli skittråkigt, ja. Mm. Korven var väldigt korvig. Makaroner, klassiskt. Ja. Klassiska smaker som det brukar vara på korven. Men vad tycker ni? Säg jag inte riktigt. Ja. Ni kanske undrar, jag tänker det får inte jag säga än. Jag kan ju också luras med min. Jag har pokerface just nu. För att jag säger inte vad jag tycker. Jag tänker tyst. Då ska jag säga det här var faktiskt gott. Men sen är inte jag största fanet av korv. Jag ska säga att maten var godare än vad det såg ut. Jag tycker maten var godare än vad det såg ut. Vilket betyg blir från F till A? Det får ett B. Bara för att allt annat var gott. Korv är inte lika gott som snabbmakaroner och frysta grönsaker. Så det här får ett B. Bara för att allt annat var jättegott. Hade jag varit jätteförtjust i korv så hade det blivit ett A. Men det blir ett B. B-betyg. Yes. Ja, men då för att tacka för er som tittar på den här videon säger jag gillar och kommentera och prenumerera sig på din kanal som är alldeles video. Ha det så bra. Hej då.